Hej och välkommen till ett Bakom kulisserna-program från Östgöta teatern. När vi frågade er som följer oss i sociala medier vad ni ville se mer av under den här minst sagt ovanliga våren, så var just inblickar i kostymtillverkningen och kostymförrådet ett återkommande önskemål. Och vi lyder. Så jag befinner mig just nu på plan 3 i en industribyggnad i kvarteret Hallarna i Norrköping. Och här har vi bland annat kontor, vi har ateljéer och vi har vårt stora kostymförråd. Omkring mig just nu så finns det bland annat skor i alla sorter och storlekar. Men följ med in bakom dörren här. Wow. Och här bakom står mycket strategiskt en kollega från kostymateljén. Hej Lena, vill du berätta mer om var vi befinner oss just nu? Ja, nu är vi i Östgöta teaterns kostymförråd. Och här finns det kostymer från 1947 och framåt. Det var ju då när Stadsteatern Norrköping-Linköping bildades. Ja, precis. Och det finns ungefär 30 000 plagg här. Och vi har 4 000 par skor och stövlar. Och kläderna är ju tillverkade här på teatern. Och det är även inköpta och skänkta kläder. Och sen har vi också äldre plagg som är referensmaterial för oss. Originalplagg som vi inte kan använda, utan det är vårt referensmaterial. Mm. Och jag ser att det är uppdelat i olika kategorier skulle man kunna säga. Som här har vi till exempel specialkläder. Vad kan dölja sig på den här raden? Vi kan visa den här då, som Mikael Lindström hade på sig i Wendy och Peter Pan. Och då kan man se att i kläderna finns det såna här märklappar där vi skriver vem som har använt dem och vilket år det var och vilken produktion. Mm. Och i vissa plagg kan det finnas 5-6 lappar, så de återanvänds ju om vi har möjlighet till det. Mm. Men det kanske är svårare att återanvända just specialkostymer? Ja, det är det. Jag kan visa byxan till den här. För Mikael, han är ju cirkusartist, så det här är byxorna som han hade i föreställningen. För han gick ju på styltor i den. Mm. Så den här återanvänds ju bara då om det blir styltgång igen. Mm. Och om vi ska gå vidare och kolla in här på kostymförrådet, vad som finns. Ja. Vill du berätta hur många är ni som jobbar med kostymer på Östgöta teatern? Ja, vi är 6 skräddare och tillskärare som... Ja, vi jobbar på 4 tjänster kan man säga. Mm. Och sen har vi en färgare och patinerare. Och sen har vi en som är kostymtekniker som sköter veckotvätten. Och även uthyrning här i förrådet. För vi hyr ut till andra teatrar och film och företag. Mm. Mm. Och mer kategorier här. Här har vi barnkläder. Vi har morgonrockar och nattlinnen. Och här har vi en fantastisk kreation. Vad kan du berätta om den här? Den här har varit med i dissekering av ett snöfall. Och den användes av Ann-Sofie Kern Andersson. Och det var hennes bröllopsklänning. Och den är sydd i lite annorlunda material. Det här är neopren heter det. Och det är liksom en kärna av skumgummi som är belagd på båda sidor av ett elastiskt tyg. Det är samma tyg som används till våtdräkter och sådana här stödbandage som man kan ha över armbågar och knän om man har slitna leder. Mm. Och att det här materialet valdes till den här, det var för att man skulle få ut formerna ordentligt och att den skulle behålla de här skarpa vecken hela tiden. Och den har också hjälp här underifrån av ett annat material som heter lifonom, som är som ett nylonnät som är väldigt styvt. Och det kan man väcka och rynka ihop så får man ett väldigt bra stöd underifrån av det. Och sen hade hon till den här pipkragen, en variant av en pipkrage. Och den är sydd i sidenorganza. Och här har vi en liten finess som kan vara intressant. Den har 2 blixtlås här under. Så att man kan öppna den och
lättare att få på sig den här om man har peruk och smink. Mm. Så kan man ändå trä över den här då. Ja, vad är det som skiljer teaterkostymer från vanliga plagg som man köper i butik? Ja, dels är de ju sydda i personlig storlek till den som ska bära dem. Men sen är det också mycket stabilare sömnad. Det ska ju hålla väldigt bra. Och ibland kanske de har ett byte som bara får ta några minuter. Och då är det bara liksom att slita och dra och snabbt ur och i nästa kostym. Mm. Så att vi ser ju väldigt stabilt och stadigt. Det måste vara hållbart. I den här är 12 meter sidenorganza i den här kragen. Wow. Ja. Vem är det som har designat den? Han heter Paul Garbers som var kostymdesigner. Mm. Och hur börjar själva arbetsprocessen för er del? Ja, jag kan visa skissen till den här då. Ja. Där har vi den. Ja, och det är Paul Garbers som har gjort den då? Ja, det är det. Och så har vi då en genomgång med kostymören där de går igenom och berättar om hur de har tänkt sig att det ska se ut alltihopa. De visar skisser och vi pratar om materialval och naturligtvis vilka som ska vara i kläderna. Och ja, de visar ofta inspirationsbilder också som ligger till grund för deras kostymdesign. För att vi bättre ska förstå vad det är för känsla och vilket uttryck som de vill få fram med kostymerna. Hur lång tid innan en föreställningspremiär är det som ni har det här första mötet? Det första mötet som vi är med på heter ju teknisk kollationering och det ligger ungefär kanske fem månader innan vi ska leverera kostymerna. Det varierar lite, 3-5 månader. Okej, jag ska kika vidare. Jag ser bakom dig så står det historiska klänningar, 1700-1800-tal. Och vi har aftonklänningar från 1870 till 1915. Och på andra sidan här har vi uniformer och vi har en till skräddare. Hej. Hej. Och du står här vid 1700-tal. Vill du berätta vad det är som är tidstypiskt för 1700-talet? Ja, men som på den här kan vi se att det är en väldigt smal midja korsetterat. Och sen hade de här stora höftkuddarna eller vad man ska säga som porcher eller panier för att få ut formen ordentligt. Begreppen som du sa här, det var alltså namnen på de här höftkuddarna. På själva höftplaggen under kjolarna och korsetten under. Och sen är det ju specifikt för den här som är Watteau-väck i ryggen. Det var ju väldigt populärt på 1700-talet. Man hör att det var det franska som inspirerade. Det var det franska som var det stora. Precis. Och hur har den kunnat få den här formen? Du nämnde höftkuddarna. Finns det fler hemligheter? Det finns ju mycket för att få fram själva formen. Ska vi börja klä av så får man se vad som gömmer sig bakom. Spännande. Och i vilken föreställning användes den här? Den här har varit med i Farlig förbindelse och det är Ulrika Vedin som har gjort designen och det är Marika Strand som har haft den på sig. Ja, okej. Och var det Thea Therese Andersson som regisserade. Och här kan man se har ju vi gjort med hysk och hakar så att man ska kunna knäppa upp den. På den tiden så satt det med snörning här. Och då har vi gjort det här för att det ska gå lite snabbare och kunna ta av sig och på sig. Mm. Och i vissa fall så till och med sydde de fast den varje dag på de riktigt rika, fina damerna. Oj, det var ambitiöst. Ja. Men det är många lager här, många eller hur? Många lager, så då plockar vi bort den första. Mm. Då tittar korsetten fram och så tar vi av överkjolen. Och det här, ni har alltså tillverkat alla delar här? Alla delar har vi tillverkat. Så kommer underkjolen fram. Så det kan vara spännande att veta för publiken att det finns saker under där man ser. På många lager för att få fram formen. Mm. Och så plockar vi av underkjolen. Så, och den har vi gjort en starkare
man syr ett tjockare tyg i och sätter i band och så att den ska hålla ut bättre. Och här har vi den Porschen som jag sa. Ja. Det här är en variant, en teatervariant som vi har gjort. Och den traditionella ser egentligen ut så här. Mm-hmm. Originalet. Men det är också så man ska knyta av och på snabbt och så blir det inte så smidigt för teatern. Mm. Men det är fint att det är ändå spets och det är dekorerat, ja, även om det inte syns. Nej, och det här är ju, Ulrika Vedin har ju designat ända in till underkläderna och hon går klädd så här i föreställningen också. Så nu är den avklädd och in på bara det allra intimaste. Och då har vi gjort en liten kombination här med 1800-talsknäppning också bara för att det ska gå snabbt. För det var egentligen både snörning här på framsidan och på baksidan också. Och det här är ju något som man inte byter om i det snabbaste utan det tar lite tid. Och man måste ha hjälp också. Så det var kammarjungfrun som hjälpte till. Ja. Och hur fortsätter processen för er del? Vi pratade om kostymskisser. Finns det förresten några kostymskisser till den här? Här finns det kostymskisser som Ulrika Vedin har gjort. Mm. Jag kan tänka mig att kostymskisserna ser väldigt annorlunda ut beroende på vem det är som är kostymdesigner. Mycket olika. Här har vi ju lite tygprover som hänger också som hon har tittat på och sådär. Och sen finns det ju alla andra kostymer som vi har gjort i den här föreställningen. Mm. Och finns det mer, vad ska man säga, kroppsformande saker som ni tillverkar utöver rena plagg och underkläder? Ja, det finns det. Man kan ju behöva bygga på någon som inte har den muskulösa biten. Så man får träna upp sina ben lite grann. Mm. Eller så kan man bygga in både rumpa och mage i kostymen också. I en väst eller en byxa. Mm. Och jag vill minnas att jag har sett en garderob någonstans där borta där det innehåller lösmagar till exempel. Jag ska kika sen och om jag hittar det så kommer vi att klippa in det här. Och här ser vi blusar. Vi ser 1100-1700-tal, medeltid, renässans, barock, kjolar, här är skjortor. Hur går arbetet vidare sen för er del i kostymateljén efter ni har haft det här första mötet med kostymdesigner och satt igång tillverkningen? Ja. Då börjar vi titta på att vi ska hitta rätt material till det som de vill ha och vilken form. Och vi börjar titta i böcker och letar. Och så att vi hamnar, är det historiska kostymer så letar vi i sådana böcker. Det finns konstruktionsböcker ända från 1500-talet så att man kan söka i gammal dokumentation också. Och sen... då får vi titta att materialen stämmer och börjar rita mönster och sen så småningom går vi över på provningar och så förstås då. Mm. Och det är någonting återkommande med regelbundna provningar under hela processen? Ja, det är det. Åtminstone 2 provningar vill vi ha innan det ska anses färdigt. Och det innebär ju då att skådespelaren kommer upp och får... Ja, de kommer upp och de får prova av allting och vi ser att det sitter som det ska och Är kostymdesignen med här också? Då är kostymdesignen med. Den måste åtminstone första prov. Helst vill vi ha dem båda gångerna. Mm. Så att det blir som den har tänkt sig och att det alla sådana saker. Mm. In i minsta detalj. Och att det känns smidigt för skådespelaren också. Mm. Det är ju stort, det är avvägande om det ska hjälpa dem i sin rolltolkning eller inte. Om vi kikar vidare här så har vi plagg som ser mer konventionella ut, damjackor och kavajer till exempel, blandat med mer experimentella saker. Vad tycker ni två är roligast, om Lena kommer in här också? Är det att sy historiskt korrekta plagg eller roligare att göra mer galna, nya, konstiga kreationer? Jag gillar historiska kostymer, men det behöver inte vara exakt som de var då. Jag tycker det är kul om man gör något roligt utav det och en egen touch av det också. Men det tycker jag är det roligaste. Sen är ju
alltid mixen av att göra olika saker är ju väldigt kul. Mm. Vad tycker du, Lena? Ja, jag tycker också att omväxlingen är rolig. Ibland är det ju rena fantasikostymer som ja, man aldrig sett något liknande. Men då är ju utmaningen att ja, få fram den formen och hitta rätt material och så. Annars så, jag tycker sekelskiftet 1800-1900, herrkläderna, det är min vurm. Då tycker jag herrarna var så eleganta och stiligt klädda. Det tycker jag är en rolig epok att jobba med. Mm. Har vi lite sådana herrkostymer här? Eller det här var nyare kavajer och kostymer. Mm. Ja. Men hur ofta är det då att allting återanvänds eller används igen så att säga här? Ja, när vi börjar en ny produktion, då, när vi har fått skisserna, då går vi alltid igenom och tittar om det, vi har något plagg som vi kan återanvända eller ja, omforma, kanske använda tyget igen. Så att vi verkligen försöker använda det vi har. Det är första utgångspunkten. Mm. Och du nämnde också att det inte bara Östgöta teaterns alla uppsättningar som använder sig av kostymförrådet, eller hur? Nej, det är många skolor och andra teatrar som kommer hit och hyr till sina produktioner också. Vi jobbar ganska mycket så, finns vi till hands för andra produktioner också. Mm. Ja, jag vill minnas att hela Scenkonst Öst, alltså bolaget som Östgöta teatern och Ung Scen Öst och Norrköping Symfoniorkester ingår i, har uppemot 100 samarbetspartners varje år. Så det är som ett stort kretslopp skulle man kunna säga av fria grupper och professionella institutioner och så som hjälps åt med kostym och teknik och kunskap. Om vi kikar vidare här så, wow, här har vi en hårig krabat. Vad kan ni berätta om den? Ja, den här har varit med i Ung Scen Östs produktion Blomma blad en miljard. Och kostymdesignern till den här heter Anna Dolata. Och den har använts av Lisa Huyu. Och den är ju gjord i en syntetisk päls. Och det här svarta partiet här är rakat. Så det är samma tyg hela vägen, men om ni ser här i botten så blir det ju mörkare. Så det har skräddaren som gjort den här utnyttjat då för att få fram färgskiftningar. Och likaså svansen är också klippt och då blev den randig. Mm. Hur var det att ha på sig den här kostymen? Det var fruktansvärt. Den var väldigt varm. Och plus att när den var ny så fällde det väldigt mycket det här håren. Så Lisa hon fick hår överallt som kliade och kom i munnen och ögonen. Så att först så provade vi med att borsta den och få bort alla lösa hår. Och sen har den nog åkt i tvättmaskinen ett antal gånger för att försöka få bort det här. Att det hårar så väldigt mycket. Men det var ju väldigt varmt för henne att vara i den här. Plus att hon hade ju den här också på sig, som täcker ju nästan hela ansiktet och huvudet. Mm. Så den var verkligen varm. Jag tror till och med de dammsög den. Ja, vi gjorde allt för att få bort de här håren. Mm. Och den är ju väldigt söt den här. Det glamorösa livet som skådespelare. Ja, skisserna som vi fick till den här då, det var mera typen av ett inspirationsmaterial. Det är ju likt. Ja, då kom den här bilden och sen var det också här lite bara exempel på liknande kostymer. Så då blir ju tolkningen för skräddaren här blir ju ganska fri. Men man måste ju hela tiden diskutera med kostymören då att man är på rätt väg och visa och förklara hur man tänker lösa det här. Mm. Och där ska jag säga också att Ung Scen Öst, alltså Östgöta teaterns barn- och ungdomsscen som gör teater för alla från 6 år uppåt och då huvudsakligen skolklasser. Både på egna scenen i Linköping på Elsa Brännströms gata och här på Teaterbrodgatan 34 och också huvudsakligen kanske i klassrum runt om i Östergötland. Har ni fler exempel på kostymer som inte har varit så bekväma kanske för skådespelarna? Ja, kanske ett par stora vingar eller något sånt. De här känner jag igen från Faust 2. Ja.
Mm. Och så lite Rocky där bakom. Ja, precis. Hur känns det för er del att sitta där på premiären, är jag nyfiken på? När ni kanske får se, eller det är inte första gången ni får se då, utan det är någonting innan också. Vi ser ju på första kostym har vi ett tillfälle som är 2 veckor före premiär. Och då får vi se att det sitter som det ska och mycket kommer tillbaka till ateljén som ska justeras. Som inte är rätt storlek eller justera kjollängder, byxlängder och sådana detaljer. Det sista, finliret kan man säga. Och att funktionen är ju viktig där, att de verkligen kan göra allt som karaktären ska göra i sin kostym. Mm. Och ibland är det ju att de kan ha snabbbyten, så det är tekniska saker. De ska av och på med kläder i all hast och då ska det fungera. Annars får man hitta på en annan lösning. Mm. Och efter det här kostym- och maskgenomdraget som då kallas koma på teaterspråk, då blir det ju sen premiär. Och hur känns det då när allting förhoppningsvis är helt klart? Ja, då sitter vi där på nålar. Ja, jag tycker det är jättenervöst då att se premiären. Det är sån laddning i hela huset och man vet ju vissa saker som är så här, hans byxor är aningen kanske för trånga över rumpan och hur ska det gå liksom. Ja, jag tycker det är jättenervöst. Det känns bra mycket bekvämare när man får se föreställningen en gång till lite längre fram när det har satt sig och alla är trygga i sin roll. Då känns det bra. Sitter ni bara och kollar på kostymerna på premiären eller kan ni njuta av berättelsen? Nej, det är nog mycket se på kostymer och hur det fungerar hela, att det går som det ska. Mm. Det är svårt att följa historien så. Mm. Det är svårt att släppa. Mm. Vi kikar bak här allra längst bak också, för jag ser att det döljer sig massa hattar bland annat. Ja. Hur är det här organiserat? Om man letar efter en specifik hatt, vart vänder man sig då? Ja, historiska hattar och det står lite på vilka århundrade hör till. Och sen är det ju skärmössor, stråhattar. Ja, det är ungefär som man delar upp det på. Dam och herr har olika platser. Och sen har vi ju de allra största som får vara lite ovanför på separata huvuden som inte tål att läggas ner, om man säger. Mm. Ser vi några som ni känner igen från en föreställning här uppe? Ni kan säga vilka föreställningar det är som syns. Nu ska vi se, det där är väl La Cage aux Folles alltihopa. Ja, efter en föreställning haft premiär, är arbetet slut för er del då med den föreställningen eller vad händer då? Nej, det kommer ju, alltså varje vecka så kommer på måndagarna kommer ju tvätten upp hit. Som vår kostymtekniker tar hand om då, veckotvätten. Och då kan det också vara medskickade plagg som har gått sönder eller det behövs någon justering som har blivit skadat under veckans speldagar. Och då lagar vi ju det och sen allting tvättas och stryks och läggs i ordning och skickas tillbaka ner till scenen till onsdag kväll då. Mm. Mm. Så, och det här är ju då samtidigt som ni jobbar med nya föreställningar, eller hur? Mm. Hur många produktioner kan ni ha igång samtidigt? Ja, men vi kan ju ha, det ligger som 5-6 stycken som ligger som vi jobbar med under tiden med tillverkning och sen de här som spelar också som kommer varje vecka om det är justeringar och sånt. Så det, ja, det är många produktioner i rullning och vi har varsitt ansvarsområde kan man, eller man får varsin produktion som man är produktionsansvarig för. Mm. Vad jobbar ni med just nu? Ja, det, nu är det, det är konstiga former kan vi säga. Och lite återbruk. Återbruk och mycket leta i våra förråd. Till båda stora produktionerna kommer det bli lite så. Vad är det för stil eller känsla som publiken kan räkna med framöver med det ni jobbar med? Ja, det är ju överdrivna kroppsformer.
som också går igen, liksom, att de kommer verkligen att bli synliga i plaggen. Det har lite inspiration av 1700-tal i formerna, men ändå är det en modern tappning på det. Mm. Och det mesta kommer ju att vara återbrukade herrkostymer, fast de har fått en omstöpning i kostymateljén. Och avslutningsvis här då, hur viktiga skulle ni säga att kostymerna är för en teaterföreställning? Ja, de är ju mycket viktiga. Det sätter ju tiden, att man får en visning om vilken tid det är. Och vi hoppas ju att vi har jobbat så bra så att skådespelaren känner att det är ett hjälpmedel för dem i deras jobb. Och att det ska ha bra passform, bra hållbarhet och att de kan röra sig och av och på. Alla funktioner måste vara bra. Det är de som ska stå varje kväll och arbeta i det som vi har gjort. Mm. Ja, det är viktigt. Ja. Och är det någonting jag har lärt mig om teater så är det just det här att det är som ett enda stort grupparbete. Att kostym gör sin del, mask gör sin del. Och scenografin och dekoren och alla människor och yrkesgrupper som jobbar med det här bidrar för att få det här teaterkugghjulet att verkligen snurra som det ska. Det är fantastiskt fint. Och det är ju då för att få fantastiska scenkonstupplevelser till er i publiken. Och nu kommer vi att tacka för oss. Men håll utkik på våra digitala kanaler för mer bakom kulisserna material och fördjupningar. Då kommer vi till exempel att titta närmare på de här kreationerna som hänger ut med här från Faust och detaljer från Rocky bland annat. Men nu tackar vi så mycket från kostymförrådet. Tack till Lena och Sanna. Och vi ses i sociala medier och digitala kanaler. Hej då!